Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Inför den 13:e företagssalongen den 30 januari så träffades flera företagare på IKEA i Karlstad för lite nätverkande. Företagssalongen är en företagsmässa för det värmländska näringslivet och den hålls en gång i början av året och en gång på hösten på Stadshotellet i Karlstad. Varför företagssalongen? Nej, men det är fantastiskt ställe att möta folk. Ja. Vi säger ju att värmlänningar är förbannat bra på innovation. Ett av de stora trickarna är att vi värmlänningar är jävligt trevliga och tycker om att omgås. Så det här är lite det för mig, du vet, att man hänger med varann. Man byter insikter med varandra och så kommer man på något nytt. Och så måste innovation gå till. Så därför väljer jag vara med här, absolut. Det är ett jättebra tillfälle att få synas i närområdet av oss här. Det är inte så långt från Karlstad till Loka. Vilken gång i ordningen? För mig är det andra. Är det. Så att, men det är tredje året totalt tror jag för Loka att vara med. Är det. Vi på Kårauta är ju ganska nya här i Karlstad. Så vi vill visa att vi finns och helt enkelt... Kan man berätta för folket att vi är ett stort alternativ till de andra byggvaruhusen? En jättemöjlighet för oss. Det här är ju, många vet ju vad O'Learys är och vad vi gör och vilka möjligheter vi har på restaurangen. Men det här är en jättechans för oss att stärka vårt varumärke ännu mer. Hur många företagssalonger har ni varit med på? Oh, jag tror jag var med nästan ifrån första starten när jag var ute på skogen. Men sen har jag varit med många. Jag har inte... riktigt i antal tyvärr, men jag har varit med nästan ifrån början. Och varför? Ja, det är ett mycket bra sätt att skapa kontakter. Ett mycket bra sätt att tala om vad OKQ8 står för. Jag har fått jättemånga bra kontakter som har genererat i kunder till mig. Så det är absolut ett bra ställe. Vi vill träffa våra kunder och visa att vi finns. Hur många har ni varit med? Förlåt, jag hörde inte. Hur många gånger har ni varit med? Det är andra gången vi är med. Vi var med i november, första gången. Vi hade väldigt många besökare, det var väldigt trevligt. Ja, det har ju blivit en fantastisk utveckling på den här, kan vi säga, nätverksträffen som är för företagarna. Jag har varit med många, ganska många år, kanske inte alla, men många har sett den här utvecklingen. I år är vi ju mer än någonsin, vad jag förstår. Hur laddar du upp? Nej, men jag laddar ju inom min bransch, inom sparande och placering som jag jobbar, så... Mitt mål är att få ut vårt budskap från företaget givetvis och berätta lite om vad vi tror om börsen 2020. Julia, har varit här förut? Jajamän. Det blir ju tredje året som jag är här nu. Jag tycker det är viktigt att synas. Byta kontakter och berätta vad vi gör på Färjestad. Ja, nej, det är kul. Marie Svensson, marknadschef Färjestad Travet sedan några månader. Ja, det är jag. Och jag har ju faktiskt även blivit travbanechef från och med 1 januari. Så att, det är mycket nytt nu. Tankar inför året då? Oj, jag har ju en del utmaningar eftersom det är travsport. Allt från att vi måste marknadsföra travskolan mer till att vi måste få mer folk på banan till att vi ska få fler aktiva på stallbacken till fler intäkter. Jag har en del att jobba med. Vi ska ju vara med som vi har varit sedan starten faktiskt. Och det är ju fantastiskt givande och vi ser ju fram emot varje tillfälle. Och det har ju gett oss så många goda relationer och vi har fått åka ut i Värmland framförallt och möta våra kunder som vi har fått via företagssalongen bland annat. Så vi ser ju fram emot varje tillfälle och få mingla, prata och ja, ha en optimal dag som jag säger. Sofia Sten, Elit Stadshotellet, det blir fler våningar hela tiden. Jajamän. Jakob utnyttjar absolut hela hotellet optimalt. Det finns inte en vrå till som vi kan hyra ut den här dagen. Vilken företagssalong i ordningen är det här? Det är 13:e gången. Och vad har du för förväntningar då? Ja, de är stora. Vi har blivit bättre för varje gång. Det blir ju mer och mer drag, men vi blir proffsigare allihop som de tjatar om. Att utställare, besökare och vi arrangörer blir ju bättre. Stora förhoppningar. Så är det hela 30 januari. Varför ska man gå på företagssalongen? Det är för att se vad det är som händer i regionens näringsliv. Ta chansen. Vi på Kraftkommunikation har hand om företagssalongens sociala medier.
Så det innebär att vi fotar och publicerar inlägg för att locka folk till själva salongen, visa vad som händer och ja, ge lite tips också till utställare för att de ska lyckas bra med sin monter bland annat. Det går att åka med er till företagssalongen. Ja, vi har ju en liten idé att vi ska ha några bilar med chaufförer så att man kan få höra av sig till oss om man vill ha skjuts dit eller skjuts därifrån så att vi kan vara behjälpliga. Få chansen att sitta i våra bilar och se lite, klämma och känna lite. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.